Fra storsatsningen Altered Carbon, her er Joel Kinnaman. Tack så mycket. Altså, vi så jo, siste klippet vi så her nå, har jo ingen sett. Nej, Det er precis. jo fra den serien du Altered Carbon. Ja. Og hva er det som skjer her? Altså, det klippet vi ser, du er jo midt i en veldig... Ja, jag har precis kommit in i en utredning. Jag är där för att utreda ett brott, ett mord. Och så har jag har en liten misstanke om en kille. Och han sen blir faktiskt min partner. Men det blir lite stökigt där innan vi blir vänner. Og forberede seg til en sånn, du har jo hovedrollen i denne serien. Det ryktes å være en av de dyreste seriene noensinne. Det er jo mer enn å bare lære seg tekst. Ja. Forberede seg. Du må jo trene opp en kropp. Ja. Du har trent i 6 måneder eller noe sånt. Ja, vi höll på att träna. Jag tränade i 6 månader innan inspelningen. Ja. Och det var sådär 3 till 5 timmar om dagen. Men sen så fortsätter man ju träna under inspelningen också. Så att det är intensivt. Man kan jo se her hvordan du ble seende ut. Altså, hvis man... Der... Det... Du forandrer deg jo fysisk. Men Men hva... det här är lite speciellt för mig faktiskt. För att jag hade ett tillstånd som hette pectus excavatum. Så jag hade en ganska djup grop i min bröstkorg. Här i min bröstkorg. Alltså en av 200 har det ungefär. Min pappa hade också det. Jag också. Har du också det? Ja, jag känner det. Jo. Ja, lite grann. Ja. Lite grann. Ja. Men min var det där... Altså, jeg tenkte på det, vi er fysisk ganske like. Du. Ja, nej. Det är väldigt stor skillnad. Nej, men det där, du har ungefär en 3-4 i grad. Okej. Jag hade en 7,5-8. Min var så grov. Det var en grop som hela mina fingrar gick in så. Så att under hela mitt liv så har jag alltid... jag skäms otroligt för att ta med tröjan. Så, men jag fick reda på att det fanns en operation man kunde göra. För att saken är den att när man har det så grovt som jag har så är det faktiskt det är farligt i längden. Därför att bröstkorgen trycker mot hjärtat. Så att, och det påverkar också konditionen. För när hjärtat börjar pumpa snabbt så tar det emot för att den trycker mot bröstkorgen. En vanlig bröstkorg ska ju ha plats för hjärtat. Så då gör de en ganska ordentlig operation. Så att de tar en järnbalk eller platinumbalk så här. Som de formar så som de vill att bröstkorgen ska formas. Sen så skär de ett hål, så går de in med den här mellan revbenen och trär den under bröstkorgen så den sticker ut så här. Och sen så vänder de på den och trycker ut bröstkorgen. Och sen så skruvar de fast den i revbenen. Och jag fick sätta in 2 såna här för att det var så grovt. Känn här. Här är liksom... Har du fortfarande? Åh, gud. Där är liksom... Här känns det som det är... Där är Robocop på riktigt. Alltså. Men du sa de är där fortsatt? Ja, de ska sitta i 3 år. Och jag fick det här jobbet precis efter att jag hade gjort operationen. Så att då var det så här, nu jävlar. Ändret hela den här processen, ändret den något mentalt i det? Det tror jag absolut. Sen så tror jag just det här projektet Altered Carbon, det var en sån stor satsning och det var en sån tydlig huvudroll. Tidigare har jag kommit in och försökt göra ett bra jobb, men jag har inte riktigt tänkt på mig själv som en ledare. Men här gjorde jag verkligen det och det var väldigt viktigt för mig att skapa en atmosfär på inspelningen där det var en vänlig inställning, där det var generöst, där man var väl förberedd, där folk inte hade några dåliga egon. För att är man en huvudroll så kan man verkligen sätta tonen. Och jag tog det här som en utmaning att sätta den tonen som jag själv trivs bäst under. När det är
en snäll och hårt arbetande stämning. Det har jo hele det du berører her jo veldig en stor del av dilemmaet nå, også i Hollywood. Det jo lederskap og hur man beter seg, og MeToo jo blitt en stor grei. Absolutt. Senest så jeg deg på Golden Globe i svart kostym. Hur har det präglat branschen din? Alltså, det är en bransch som det är fullt kaos. Alltså, det pågår ju en revolution just nu. För mig, jag är uppväxt i liksom svensk teaterkultur. Jag gick på scenskolan i Sverige. Vi hade genusveckor på scenskolan. Så att alla de här liksom jargongen och sättet som man pratar om ojämlikheten, den kände jag var jag väldigt van vid. Och när jag har pratat om såna här saker med amerikanska vänner, när jag har sagt att jag är feminist och så här, då kollar de på en som att man är liksom lite galen. För dem är det någonting som är så extremt. Och jag förklarar för dem att i Sverige så du gör nästan politiskt självmord om du är en politiker som inte liksom kallar dig själv feminist. Mitt ex, hon skulle på möte hos Harvey Weinstein och vi hade träffat honom kvällen innan och han var jättetrevlig mot mig och sådär, och så skulle de ha ett möte och sen så messar hon mig lite senare och säger, nu har han bytt mötet till hans hotellrum. Och jag var så här, okej, då kommer vi hem. Nu åker du hem. Så att jag menar, det där pågick. Man visste det där. Men jag tänker att du har ju spelat House of Cards mot Kevin Spacey, som är en av de mest anklagade. Hur mycket av ett chock var det för dig? Det var ju dere klara med inspelning. Ja, det var inte så stor chock. Nej. Men varför inte? Var inte... Nej, men... alltså... Jag har väl 5-6 vänner som jag känner som har berättat historier om Kevin när de var unga och kom till Hollywood. Och han försökte... Han gav mig ett väldigt varmt välkomnande i Baltimore. Men sen när man fick reda på att han hade liksom betett sig så här mot som 14-åringar, då är det liksom... Tack och hej. Ja, då ska vi säga att Kevin Spacey är inte här ikväll för att försvara. Men det fanns verkligen en kultur av att har man en viss status så kommer man undan med såna här typ av övergrepp. Och, det har varit viktigt för dig att visa att det finns en annan väg. Man kan också vara schysst och trevlig. Ja, absolut. Alltså, så svårt är det inte. Du, håll med. Du har ju, siden sist vi möttes, så har du har giftet dig. Ja. Var det ett härligt romantiskt bröllop, eller vad? Ja, alltså på ett sätt var det romantiskt. Jag överraskade Cleo. Hon kom hem och så satte jag på en blindfold. Jag kan inte prata svenska längre. Jag har gått full Dolph Lundgren. Jag har aldrig kunnat prata svenska. Nej, jag vet. Alltså, det här är helt lugnt. Jag känner mig väldigt avslappnad. Så hade jag hade tänt några ljus ute på gården bakom. Och så satte jag henne mitt i den här ringen av ljus. Och så tog jag av hennes blindfold. Och så hon var inte helt säker på om det var ett ritualmord som skulle hända. Eller om, och så friade jag. Och så började hon gråta. Och så hade vi en jättekul kväll liksom, och natt, och vi festade på ganska bra där, bara jag och hon. Men sen skulle vi då gå och gifta oss, och vi ville göra det här på en gång. Så att då hade jag hittat ett väldigt romantiskt ställe som hette samedaymarriage.com. Så var det som låg shotgun wedding. Ja, som låg på San Vicente Boulevard nere i södra LA.
Så vi åkte ner dit och så här, vi var bakis i träningsoverallskläder och så kom vi dit och det såg ut som mer som ett ställe där man köper en så här rumänsk njure. Det var liksom... Och vi kom in och ser någon tant som sitter där bakom en disk och hon är så här, you want to get married? Och jag säger, yes. Okej, $435. Men quick. Så okej, så gick vi in och så var det någon, liksom en liten stol. Och sen så kom den här kvinnan ut. Hon såg ut som någon slags... Alltså prästen? Ja, eller vad hon var. Hon var någon slags Dracula. Alltså det var jättesvårplacerad. För hon hade liksom en kjol som startade här uppifrån som gick hela vägen ner. Och så hade hon en stor vit kravatt. Så det var en helt så här, klädes... Jag kunde inte placera det någonstans. Och så hade hon en så här konstig hatt som... Och sen hade hon inga ögonbryn. Men 2 tjocka upp- och nervända ven som var så här ritade så här över ögonen. Och en riktigt psykopatisk uppsyn. Och så var han så här, you want to get married? Och jag var så här, correct. Och jag sa, okej, but go stand inside chapel. So, excuse me, go stand inside chapel. Så jag sa, okej, så gick vi in. Och så kollade de på mig, så här, psykotiskt men liksom upphetsat. Och var så här, so, a marriage, a rest of your life. Så, say yes. Och jag kollade på Cleo och sa, yes. Så nickade hon och så vände hon sig till Cleo och sa, so, marriage, rest of your life, say yes. Och så Cleo sa, yes. Marriage! Det var det. Och så, tack. Och så det var det. Nå er det jo gått et par år siden det her. 3 år. Ja. Er du sikker på at dere er gift? Ja, alltså det visade sig att det var lagligt. Okay. Men det känns mer som att vi har varit förlovade. Så nu ska vi ha ett ordentligt bröllop. Alltså en bröllopsfest. Liksom. Svensk bröllop? Ja, absolut. Joel Kinnaman, tack för att du var här. Tack för honom. Hope you enjoyed the clip. For more interesting conversations, please hit subscribe.